Borde jag råka släppa den? Walla, jag skulle egentligen inte släppa den. Har du tänkt inte släppa den? Nej, bro, jag råkar släppa den. Jag var ju flyttbar när jag släppte den, bro. Walla, jag tänkte också hur släppas du? Den kommer ut klockan 12. Bro, jag råkar kom släppa den. Den kommer upp helt plötsligt. Jag bara, va? Vänta, vänta, grabbar. Jag ska visa er nu. Ajde, ajde. Jag ska visa er, jag ska visa er. Ska... Ej, Elvis. Ja, bro. Vad heter det här beatet där jag kör och gjorde? Jag har en sån låt som dig som du gjorde. Den är jag körde på. Vänta. Jag har feta beats här alltså. Uff, jag har skrivit fel på den här. Oj, vänta. Ha? Jag matchar min Gucci, bättre med min Gucci väska. Jag greppar tabbar men jag fuck och bäck. Nej, jag siktar rätt där de brukar tänka. Jag matchar min Gucci, bättre med min Gucci väska. Jag greppar tabbar men jag fuck och bäck. Nej, jag siktar rätt där de brukar tänka. Vill se han rätt, vill jag fucking vänta. Nej, två de vet mig hur jag försökte. Kan ni tvek? Jag vill se han rätt, man. Här det ägg som en snobb jag skrät. Jag fuck och bäck, ingen mörk på radio. Mamma förstår, din son han är vilse. Så att han kände han jag visste. Tyck inte andan med Adam och Nisse. Tror låta till mig, jag tror jag har en mille. Fuck man, jag kan fixa, ja. Jag glömmer texten, bre. Aj, aj, aj. Jag glömmer texten. Ah, shit. Vad säger vi då? Det var skitfett. Det var skitfett, jag svär på allt. Fucking bro, när ska du komma till Stockholm? Det blir snart, fan. Det blir snart, valla. Fucking hell. Valla. Direkt när jag kommer dit. Första stoppet, Märsta. Valla, du är alltid välkommen. Fucking broder. Fuck samma Elvis brorsan. Elvis du också alltid välkommen bror. Habibi bror. Tror aldrig du inte får komma med fucking bror. Låt ingen lura dig bror. Du är alltid välkommen min bror. Han var med mig. Han fick uppleva saker han aldrig upplevt. Åh oh, valla jag minns den dagen bror. Det är ingenting du fattar. Ja. Alla vet hur sjukt det var, alla. Bro, det där måste jag göra igen. Ja, bro, Elvis, det var fucked up, bro. Jag ska inte ljuga. Men jag tänker tillbaka, det var jätte fucked up, alltså. Ah, om bara folk visste. Ja, okej, jag förstår nu, alla. Jag stoppar inte först. Ja? Jag hoppade nu. Du kopplar nu, va? Ej, Rap of Sweden, du kopplar inte där, bro. Det var fucked up, alltså. Walla, jag vill veta, man. Vissa grejer, det går inte att prata här. Nej, bro. Det här är fucked up, bro. Ja, video också. Aj, shit. Aj. Elvis, det släpper... fucking beats. Hey, Elvis, det släpper din låt. Walla, ingen aning. Ingen aning. Vi ser den där, den är riktigt fet den där. Hon kallar mig pappi, det var ju konstigt. Den är som en kompis. Vad heter det type-beatet där? Vilket? Den där låten, type-beatet. Vad kör du? Ja. Det är Drill Shiloh. Vänta, Abba, jag ser helt fel på det. Drill... Bro, jag vill inte, bro, jag har feta drill-låtar, men jag ser inte vad folk skriver, jag ser bara att folk kommer in. Asch. Är du kudd bara? Ska vi inte tyngda någon, eller? Ja, vem kan vi ta in? Ni står 5000 personer innan man är. Ja, vad sa du? Elvis, freestyle. Nej, alla, jag är lite sjuk, alla. Nu är jag inte mot. Det var corona, va? Ja, jag tror det, alla. Ja, ah, fucking hell. Krya, bror. Uff, jag har skrivit på den här. Det är så fucking flowigt nu. Kan du pumpa den, bror? Bam, bam, bam. Jag är redan. Det är många som skriver, ta in mig, mannen. Ska vi ta in någon random? Ja, bror. Va? Vänta. Ja, det är viktigt, det vet jag. Hur fuck gick den här då? Oh,
Kolla pappi, det blir konstigt bara för att ta sina bajn i skåpet. Nu kommer jag linka på och prata och köpa nu så vill hon inte prata om någonting. Fuck you, jag fattar det. Walla, jag minns inte man, än. Ska jag lägga en fet freestyle eller? Walla, lägg du på. Du kan bättre med, jag kan inte sånt här. Walla, ska jag försöka göra mitt bästa, walla. Kör man. Kör du rappa för oss, rappa för dig. Walla, bam, jag kan inte rappa. Alltså, jag, om jag hade kunnat rappa, jag hade inte chansat. Jag kunde, jag svär på allt, men walla, nej. Jalla, Elvis, vi står oss. Okej då, lyssna. Okej, lyssna, hej. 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 Vi var som Bonnie och Clyde. Hon är så vacker, hon är så fin. Jag beställer vår mat och blandar mitt wine. Hon blandar mitt vatten med fläder och lime. Dina ögon är blåa som himlen. Du och jag, vi kan leva i filmer. Du och jag, vi kan skapa något minne. Fuck alla andra, vi siktar mot millen. Hon vill inte ha någon Birkin bag. Hon var där innan jag blev kär. Innan jag blev populär. Innan musiken och allt det där. Hon håller om mig på natten. Hon är det där guldet i skatten. Sorry. Oh! Oh, den här var riktigt fel. Aj. Walla, förlåt för min röst, men jag walla den är... Jag vill höra att du är lite sjuk, jag svär, men du la den fint, jag svär på allt. Ey, walla, ey, grabbar. Vad säger du då, Leiva, var det fett eller? Jag ska vara ärlig med er, grabbar. Jag är fucked, okej? Okay? Så, bror, jag vet inte vad fan jag försöker öppna just nu, bror. Jag vet inte, jag hittar ingenting, walla. Jag tror det här bitet är bra. Åh, det här bitet är så sant. Varför jag kan inte, jag talar inte tur. Fuck, det är sant. Fattar, bara för kan inte, brorsan. Säg till dem, bro. Säg till dem. Jag har satt i en bur. Bara för kan inte. Jag tar lang inte tur. Jag kan inte resten, alltså. Jag kan bara undra för borsen. Bara för kan inte. Jag tar lang inte tur. Jag har satt i en bur. Bror, jag kan inte rappa, alltså. Bro. Jag ska sluta rappa nu. Nej, jag är ingen rappare. Jag är bara en... Så kille som... Bara låt mig lägga en sista, bro. En sista, en tjock. Lägg, bro, lägg. Kolla en sista, lägg 10 till. Lägg 10 till, valla. Här, jag nämnde bara, vänta. Valla, bro. Fucking, bro, nu jag känner mig... Jag känner mig att det är min. Fucking beatet, bro. Nämnde du rap av Sweden också? Valla, när jag hörde det här beatet, bro, jag dog för det. Det är något... Här. Ey, på gud, jag kommer köra på YouTube Premium, valla. De här reklamerna har hänt mig tyvärr. Walla, för jag mycket reklam. Okej, lyssna. Hej, tjena till WC, tjena till Barre. Hej. Sorry. Okej, lyssna. Ey, bara han har Gucci bältet runt i media. Lyssna, ey. Ey. Vännerna kommer och går. Nej, jag var fast inga bröken blir blåst. Jag stoppar för micken, jag står i en bås. Rappar och skriver så ni ska förstå. Kära till Barre, kära till Mo. Tuffa tider, jag håller med lå. Ey, min nackan var tonna. Jag stashade glott, jag kör mot alla like, speciellt tox. De vill inte att jag ska skina, bara Gucci, bälte, russi, midi, hon iggade förut. Nå vi rida, jag la en vlogg, så jag passar till va? Walla, min röst är klart. Walla, min röst är klart. Walla, man hör röst är helt bror. Min röst är knas, bror. Ey, Elvis, den som säger att du inte kan rappa, bror, de ljuger. Walla, de ljuger. Kommentarerna, walla, folk säger jag utvecklas, men jag vet inte. Brand, du har utvecklats på en fucked up sätt, alltså, walla. Brand, det är inte utvecklas, walla. Det där, du tar det seriöst nu, mannen. Det där är andra ord. Jag hittar inga beats, mamma knullar det. Kan jag ge dig ett beat eller? Bro, jag försöker hitta det här beatet, ja. Vad vill du ha för beat? Vänta, jag kommer gå ut från liven och se jag kommer in, okej? Okay? Ja, jag kör fram. Var aktiv, prata med honom. Jag kommer lämna för din live. Nej, jag kommer inte lämna, jag kommer bara gå in. Pausa. Aha, okej, okay, alla. Prata med live.